lycka till, säger jag till er allihopen, för här, här kommer ettans bingo. Och vi ska börja med Gustav 46, 4-6. Gustav 46 alltså. Jag fick en stjärna på en gång, vad roligt. Ivar 17, 1-7. Så har vi Bertil 10, 1-0. Och så har vi Olof 66, 6-6. Fick jag stjärna till. Gustav 56, 5-6. Niklas 36, 3-6. Fick en till stjärna. Bertil 14, 1-4. Man samlar alltså på under alla tre bingo. Får man ingen stjärna, då får man en ny bingolott. Och Olof 63 kommer här. 6-3. Får man 7 stycken, då får man en 100-lapp. Bertil 15, 1-5. Här ser vi kvällens finalspelare, Åsa från Vimmerby. Och hennes dotter Frida. Gustav 55, 5-5. Gustav 58, 5-8. Till 6, enkel 6. Det tog ett tag innan jag kunde lista ut vad det var för låt, men den här är ju helt underbar. Stjärnorna. Gustav 57, 5-7. Och här ser vi då bilder på vissa delar av vinsterna ni kan vinna. Här ser ni Sydafrika-resan bland annat. 60 000 är det värt. Ivan 16, 1-6. Lena Philipsson är det. Olof 72, 7-2. Vi tar en Olof till och det blev 64, 6-4. Ivar 23, 2-3. Och här har vi Bertil 4, enkel 4. Så kommer Ivar och 26, 2-6. 26 alltså. Olof 67, 6-7. Niklas 44, 4-4. Gustav 52, 5-2.
så får vi Ivar 29, 2-9.